Denna moped får max gå i 30. Eftersom att den inte är registrerad, men är ju moped. Detta är en crossmoped. Den har manuell växellåda, vilket innebär att den har koppling. Det här är en motor till en crossmoped. Här sitter bland annat en förgasare, en växelspak, ett tändstift, signalhorn använder man för att varna gamla tanter att man är på väg. Blinkers är viktigt att ha i trafiken. Det används för att visa färdriktningen av mopeden. Ett baklyse måste man ha om man inte vill bli potatismos av en stor gul lastbil på motorvägen. Hjälm måste man ha enligt svensk lag. Den skyddar huvudet så att du får leva vidare i denna värld. Bromsa mopeden. Svårare så är det inte. Yeah, Dolly Buster, oh, Robbie Williams, aha, Britney Spears, oops, Elvis Presley, yeah, I do. Non so che fare, diventare così. When will you win that? Be a star, glam party, this, a new car, London and Paris, they're calling me. Let's camera action, now you're on TV. West of a 40, I took it in time. Om du tycker att livet känns sådär, du går runt och du känner dig småtvär, ta och köp dig en burk med ett innehåll som funkar. Dina små bekymmer, de blåser till Kina. Du blir glad och du börjar att flina. Du blir glad och yr och ditt hjärta bara dunkar. När du tar fram din burk med 5,56, du tar fram din burk med 5,56. Den kan driva ut fukt, har en underbar lukt, vilken universal produkt. 5,56, man mår så bra av lite 5,56. Den är duktig på rost, skyddar låset mot frost, till en ganska så billig kost. Natt, spraya. Om du känner dig turken så spraya. Bara skaka på burken och spraya. Allting blir bara bättre med